Tack för att ni kom hit. Museet här är öppet. Vi har öppet till 21 faktiskt på torsdagar museet. Men det, om man inte tror att det ska börja regna så får man hänga här till 21. Får ni gärna komma hit nästa vecka och titta på Anne Feeney, en Joe Hill-pristagare från USA. Fantastisk protestångare. Linnea, hon har lapp. Trodde du skulle förstå mig. Men vi har program för resten av sommaren som finns vid fika och entréklassebordet. Så sådana kan ni ta med er, så vet ni allt annat trevligt som händer på torsdagar och en onsdag. Tack för att ni kom hit.